tre. Ja, det är nog en till skådelag. Ja, det är det nog. Vi tar det lilla första här, eller? Det är där du är över. Ja, okej. Okay. En tar... Jag tror, nej, jag tror du tar den där. En knockad. Det är två squads här. En är under mig. I huset. En till knockad. En till är inne i det huset du är vid. Nej, det är andra. Två är en knockad. En kom uppe vid vita huset. Och en knockad här. En uppe vid vita huset. Fuck, jag har inga skott kvar. Men är det någon mer här nere? En kommer close nu. En är i det andra huset där vi. Mitt mot mig. En är här vid mig, Johan. Jag har inga skott kvar. Nice, du räddar mig. Det är en på övervåning i detta andra hus där man. Ja. Två stycken, en är knockad. Nice. De är döda. Nice, fy fan. Ja, nu sitter skotten. Lite. På tal om skott, har du några AR? Jag har inte ens en AR. Så jag ska kolla. Nej, det... Nej, jag har, nej. Jag har 18 stycken. Ja, okej. Okay. Då letar jag vidare. Ja, där tog vi 9 stycken snabbt. Här ligger en AR burst här inne. Här borta. Och in i denna. Ta denna först. Saken var att alla jag dödade, ingen av dem hade vapen typ. Nej. Den är vid vita huset. Så tar du han. Din jävel. Jajamän. Jag tror bara drog ett skott på honom någonting. Ja, jag hade typ träffat allt. Men det är fine, det är fine. En är i vita huset south. Också. Ut framsidan. Två. Jag träffar. En och där. Tänk på att det kan vara fler här omkring nu. Jag har inte spray upp lite. Vad sa du? Har inte spray upp mot stan lite? Nej, vi fick två i alla fall. Ja, men var det bara de två? Det kommer en kista precis bakom oss. Jag tror bara jag såg de två i alla fall. Jag skjuter på. Ja. Oh, ja. Ja, jag behöver ju till min hjälp. Alltså den här pistolen är så jävla bra, ska du veta. Ja,
den är riktigt guld. Den gör fan lika ont som Scar, va? Ja, typ. Brutalen. Jag är här vid lådan nu. Yes. Åh, kul. En sniper eller? Vad var det? Ja, en guld sniper. Har du några rockets? Eller använder du dem själv? Ja, du kan ta 6 stycken av allt. Så har jag 6 stycken med. Ja, nice. Jag har ju bara den där att skicka bollarna. Ja. Innan lite bättre. Här är en. Eller jag tyckte jag såg. Ja. Så 330 typ. Jag kanske såg i syne. Nej, han är lite vänta. Han lockar den som är framför den bakom eller? Han är HS, är det han som är bakom trädet där? Såg du var han tog vägen eller? Ja, det är två, en till här vi. Han är skitlåg, han var. Försök att få upp mig fort, för det är folk inne i verkstaden också som skjuter mot oss. Alltså fan, du ligger på 11 kills redan. Alla är... Åh, oh, jag fick en trapp. Nej. Jag kommer att handla nere. Ja, du hade den i verkstaden med. Mm. Jag tror det är en squad här, här nere. Jag behöver pistolskott om du har det. Ja. Jag tror det är pistol, va? De light. Ja. Var la du din trap någonstans? Ja, han eliminatades han. Ja, ah, nice. Ja, det, jag vet inte säkert, men det var ju detta första hus där i så fall. En på taket typ. Två knockade. Eller tre knockade. Thank you, buddy. Ja, det är folk inne i verkstaden. Fortfarande. Ja, vad skit då. Åh, oh, jävlar! Greasy, eller vad heter det? Dusty Depot fortfarande. Jag undrar om de bara har suttit och kampat här inne då. Några är nere vid ballongen med som var det 330. Rätt jävla dum att stå helt öppet. Men man får skylla sig själv ibland. Jag tror man skjuter sönder den som jag bygger upp här. Ja. Bakom oss. De är utanför. Ja, det är de. Det är fler. Jag tror det är fler där. Kanske inte. Fan, vi är utanför. En nere på oss. I den här lilla hyttan som är här vid. Ja. Bakom den fortfarande. Ah,
Ah, fuck, jag knockar. Jag ser han är på trädet. Har du medkit och sånt eller? Fuck, jag skjuter sönder dem. Ja. Men, är du i här eller? Han är knockad nu. Är ni bakom stenen med? Ja, han är lite död. Ja då. Jag springer mot han. Då kör vi va? Jag bara tänkte att jag ska ta runt dem här vid. Ja, jag baitar på framsidan då. Upp då. Är det han där uppe? Ja, jag är ju jättelåg med, vet du. Åh, jag snipar. Jag vet inte varifrån. Jo, från Dusty. Ska jag skita i det eller? För det är frågan om jag hinner ta det. Ja, jag får nog göra det. De bygger där borta nu. Jag såg han! 14 kills och du fick 11. Det är rätt bra. Det är rätt jävla bra. 25 kills ihop. Bra spelat ändå. Ja, gud ja.